Välkomna till Rakt på och välkommen hit Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson. Tack så mycket. Flera partier här i Almedalen den här veckan har pratat om segregationen och hur man ska lösa den. När du hade presskonferens tidigare idag så lät det som att det är huvudsakligen en fråga om att upprätta lag och ordning. Ja, det är första steget när vi talar om de här väldigt utsatta förortsområdena där vi har närmast maffialiknande strukturer som råder, religiös extremism, knarkhandel på öppen gata och så vidare. Där hjälper inga sociala insatser eller jobbreformer förrän vi har gått in med kraft och tagit tillbaka de här områdena. Och det är det vi måste göra med framförallt att öka den polisiära närvaron, ge polisen andra befogenheter än vad man har idag, andra verktyg för att komma till rätta med det här. Du talar också om att man bör ha en lag som ger möjlighet för att införa undantagstillstånd. Varför då? Det handlar ju ytterst om till exempel utegångsförbud nattetid. Mycket av de här upploppsliknande händelserna, bilar som brinner, skolor som brinner, våld som utövas, det sker ju nattetid. Och kan man då ge polisen den möjligheten så blir det ju såklart lättare att upprätthålla just lag och ordning i de här områdena om det inte befinner sig folkmassor ute i de här områdena. Men med undantagstillstånd menar inte du att ge polisen ytterligare befogenheter? Ja, jag vill gärna öka polisernas befogenheter också och ge dem verktyg. Men det är inte i första hand det vi diskuterar i den kontexten, utan det handlar ju mer om just den här möjligheten att helt enkelt kunna tömma de här områdena på människor vissa tider på dygnet när, ja, som är speciellt brottsbelastade just. Och då är man ute nattetid så riskerar man att bli då, som du säger, omhändertagen av polisen och körd någon annanstans? Ja, det är förslagsvis då körd hem är väl en bra idé. Men riskerar inte det att drabba många människor som är oskyldiga om du säger att du vill ha över på din sida? Ja, det är ju de vi hjälper genom det här. Jag har så svårt för den här ängsligheten som finns i den här debatten där man beskyller polisen för att de har för bryska metoder och därför så blir, tycker rikspolischefen att man ska bjuda på kaffe och grilla korv istället. Alltså det där funkar inte. Vi har ju prövat det nu. Det enda som funkar det är att ge sig in här och ta tillbaka de här områdena rent fysiskt. Du säger också att du vill ha en särskild polisiär insatsstyrka. Det finns redan en nationell insatsstyrka, det finns ytterligare regionala insatsstyrkor. Vad skulle man tjäna på ännu en insatsstyrka? Eller vad skulle en sån kunna göra? Det viktiga är ju egentligen inte om det är en annan insatsstyrka vid sidan av de som finns. Det viktiga är att vi har en polisstyrka med rätt befogenheter, rätt resurser för att ta sig in här och fysiskt ta tillbaka de här områdena. Återbörda dem till de här skötsamma, laglydiga människorna som är de som drabbas mest av bilbränder och skolbränder och knarkhandel och vad det nu kan vara för någonting. Det är det handlar om. Sen det är klart att vi vill ju generellt sett ha fler poliser. Vi vill ge polisen resurser och befogenheter. Sen om det är en särskild insatsstyrka eller om man använder befintlig insatsstyrka, det är egentligen inte så viktigt för mig. Du säger fysiskt ta tillbaka områden. Det låter nästan som någon typ av halvmilitär aktion. Alltså det är en extrem situation. Det är krigsliknande tillstånd emellanåt. Vi såg det kanske mest extrema exemplet är ju de så kallade Husbykravallerna för några år sedan. Det liknar ju krigstillstånd mer än någonting annat. Och det är klart att då måste man ju möta det på den nivån. Då funkar det inte med fika och kaffe och grillad korv. Utan då måste vi ge oss in på allvar och fysiskt ta tillbaka. Se till så att de destruktiva krafter, de brottslingar som ägnar sig åt det här, att de lagförs, de ska bort därifrån helt enkelt. Men du vill också att privatpersoner ska kunna ingripa under sådana här, för du vill utvidga rätten till nödvärn, säger du, så ska man då som privatperson själv kunna ingripa om man nu vill och våga? Det kan man ju redan idag i viss mån. Du har dels nödvärnsrätten naturligtvis och du har också en möjlighet att göra så här en varsgripande. Vi vill se över det här. Nödvärnsrätten till exempel har ju diskuterats en del nu sedan ett uppmärksammat fall i Skåne med en man som sköt inkräktare. Det är alldeles uppenbart tycker jag att den lagstiftningen, om nu den här domen består, inte är i samklang med den allmänna rättsuppfattningen. Så den behöver vi se över. Sen är det också en fråga om, alltså lever du i Sverige så har du en väldig massa rättigheter och friheter. Rättighetskatalogen är väl utbyggd, men plikterna som du har gentemot samhället, de är ganska få. Jag tycker till exempel att det var någon som för några år sedan presenterade någon idé om civilkurageplikt.
att man ska vara tvungen att ingripa om man ser att det pågår brottslig verksamhet. Så länge det inte är fara för ens egen liv och hälsa naturligtvis. Jag tycker det är väldigt intressant. Därför att då kan man lägga ytterligare en plikt till just det här som kompletterar alla de rättigheter som man har. Så det, ja, absolut. Alltså, ska polisen, samhället klara av att återbörda de här områdena till de laglydiga som bor där, då måste ju också de som är laglydiga, skötsamma, vara med på det, hjälpa till så gott man kan. Och det kan ju handla om att man bara ringer polisen om man ser ett brott som begås, eller att man kanske tipsar polisen, för att sannolikt så känner man till vilka det är som ägnar sig åt brottslig verksamhet. På den nivån kan det också vara. Det måste ju inte vara att man fysiskt går ut och griper brottslingar. För det, nej, men du tar själv upp ett exempel där en person anklagas för att ha skjutit den inkräktaren. Ska man ha rätt att till exempel skjuta en inbrottstjuv? Jag tycker att om det är så att det kommer två eller tre personer till ditt hem, ska bryta sig in, de är beväpnade med järnrör eller annan typ av vapen. Det var också en liknelse. Ja, jag förstår att det är jättemånga som har jätteroligt åt det. Ja, det var inte jag som tog upp det. I det här fallet hade de ju faktiskt det på riktigt, och de använde dem dessutom för att skada människor, den här människan, till skillnad från då andra sammanhang som ofta diskuteras. Jag tycker att ja, då har man rätt att skydda sig. Sen är det klart att det finns alltid en diskussion kring vad som är rimligt våld. Att skjuta ihjäl, ja, man kanske inte har något val. Man kanske känner att man måste göra det för sitt eget liv. Och det, som jag sa, det handlar ju om en fråga om huruvida lagen är i samklang med den allmänna rättsuppfattningen. Och just det här uppmärksammade fallet, så åtminstone min uppfattning att riktigt så är det inte. Utan här behöver man se över den lagstiftningen. Trots att ni då presenterar ett antal förslag som uppfattas som eller repressiva, så säger du att ni ska vara ett mer inkluderande parti. Ni ska inte vara så exkluderande, och du ska ge dig ut på någon turné, om jag har förstått saken rätt, i utsatta förorter. Bland annat, ja. Men är du välkommen där? När du föreslår alla jag de här åtgärderna? Jag tror att många skulle bli förvånade om de tog del av alla de kontakter vi har fått från framförallt de här allra mest utsatta områdena på senare tid. Människor är väldigt oroliga för vad som händer nu, kopplat då såklart till migrationskaoset vi hade i höstas och alla de som kom förra året, som sannolikt också kommer att hamna i de här förorterna. Det kommer att spä på segregationen ännu mer. Och det är ju också någonting som drabbar de som redan lever där, som redan är i utanförskap. Och man upplever på, i ganska hög utsträckning jämfört med tidigare åtminstone, att vi är det parti som tar de här problemen på största allvar. Och man upplever att vi har trovärdighet i de här frågorna, och därför vänder man sig till oss. Så att, ja, jag upplever att jag är välkommen både där och på andra ställen. Men varför vill du just åka till de här områdena? Varför är det så viktigt att åka dit? Så jag tycker det är viktigt att åka överallt, och jag åker runt ganska mycket. I valrörelsen var jag nog den partiledare som besökte flest delar av landet och sådär. Men just det här är ju viktigt av den anledningen att det är de områdena som kommer att drabbas allra hårdast av den ansvarslösa invandringspolitiken, inte minst. Och ska vi hålla ihop det här samhället långsiktigt, då måste ju de som lever här permanent men som kanske är födda i en annan del av världen, de måste ju också inkluderas i detta. De måste ju få någonting att inkludera sig själva i. Någonting att förhålla sig till, någonting att anpassa sig till. Och där har vi brustit. Inte vi kanske, men de andra partierna. Just det här att man istället för att ge människor som kommer till Sverige någonting att anpassa sig till. Titta, här har ni det här är det svenska sättet att leva. Det här har ni att anpassa er efter. Vill ni bo här permanent så är det de här kraven vi ställer. Så har man inte gjort, utan man har sagt att ja, ni kan leva lite som ni gjorde i ert eget hemland. Om ni bygger ett parallellt samhälle här i den här förorten så är det helt okej. För det är jättefint med mångfald och mångkultur. Och det har inte fungerat. Därför måste vi erbjuda dem att bli en del av den svenska gemenskapen istället. Och det är där jag tror att vi som med de utgångspunkter vi har kan göra det bäst, vinna mest trovärdighet i de frågorna. Då innebär det att också vill värva röster där? Vi har redan ganska mycket röster bland utrikesfödda. Sen är det väl så att Socialdemokraterna är fortfarande det absolut största partiet i de här områdena av olika skäl. Men jag utesluter inte att vi kan utmana där, just därför att vi så, under så lång tid har pekat på just de här problemen som många där upplever, medan de andra partierna i hög grad har blundat. Du pratar också om att sprida svensk kultur och ge stöd till organisationer som då är förmedlare av
svensk kultur. Vad är det du tänker dig där egentligen? Det är ju väldigt brett egentligen. Det kan vara allt ifrån bibliotek till företag till föreningsliv som på något sätt lyfter kulturarvet, lyfter svensk kultur, lyfter det vi betraktar som svenska värderingar och normer som ligger till grund för svensk lagstiftning och så. Det finns ju sånt, men det där undertrycks ju i hög grad idag. Och istället när vi firar nationaldagen i förorterna så har vi afrikansk dans och konstig mat från olika delar av världen och så. Och det är väl jättetrevligt förvisso. Men det kanske inte är det som behövs för att minska segregationen, utan det kanske är för att de är så att vi behöver lyfta fram det svenska. Det som man har att anpassa sig till, det som man ska förhålla sig till för att de människorna ska känna att de är en del av ett nytt land, en ny nation, en ny gemenskap. Man ska dansa små grodorna men inte afrikansk dans. Man får dansa vilken dans man vill, men jag tror att samhället behöver bli bättre på att lyfta fram till exempel små grodorna om man tycker det är roligt. Sen har jag lärt mig att just små grodorna är egentligen en brittisk nidvisa om franska soldater. Från början är det faktiskt en fransk militärmarsch. Ja, jo, det är så är det ju, men just grodorna kommer från Storbritannien. Ja. Och så. Ja. Men det handlar inte om framförallt om små grodorna då, eller? Det är väl inte det viktigaste kanske, utan det är mer värderingsmässigt tror jag som det ligger, det planet. Men någonstans, alltså kan du lyfta fram saker som är specifikt svenska och allt ifrån kulturarv till vad det nu är, så kommer ju många i alla fall att känna en annan relation till det. Känna att det här kanske vi kan bli en del av och också då få större respekt för sitt kulturarv. Man kanske får lättare att uppfostra sina barn att lära sig svenska värderingar, svensk kultur. Men bara en kort invändning. När vi går på bio så tittar vi nästan bara på amerikanska filmer. När vi lyssnar på musik så är det amerikansk musik. Okej, det är en del svensk, men det är mest amerikansk och brittisk musik. Man skryter väldigt mycket om svensk musikexport och sådär. Det är väl mycket svensk musik jag lyssnar på. Jag vet inte vad du lyssnar på, men det får stå för dig. Ja, nej, men det kan nej då, men det är klart det är så. Men så här, alltså, det är väl fantastiskt att vi kan utbyta kulturella erfarenheter. Men det är okej. Okay. Ja, alltså kulturutbyte har vi väl alltid ägnat oss åt. Och det är svenskar inte minst. Det är ju historiskt sett kanske ett folk som har varit väldigt måna om att ta till sig andra länders kulturer. Just nu är det, råkade det vara USA, men det har ju varit också en del influenser från andra håll. Jo, men det är ju inte självklart i Frankrike till exempel. Har man särskilda procentsatser för hur mycket fransk musik som ska spelas i radion? Ja. Men det du säger, vore inte det naturligt också? Jo, alltså jag utesluter inte det att till exempel ni i public service borde få ett ännu tydligare uppdrag när det gäller att lyfta fram den svenska kulturen och det som är svenskt. Just för att kunna skapa den här sammanhållningen, komma bort ifrån det splittrade, segregerade samhället. Och det, jag vet att man skrattar åt det och man raljerar över att min gruppledare i riksdagen idag, Mattias Karlsson, var ute och pratade om att man ska understödja folkdanslag i förorten till exempel. Och det är visst, men i ärlighetens namn, det är väl jättebra om man kan bjuda på också på det. Visa upp också det som är det genuint svenska. Så att de som kommer hit här får någonting att just förhålla sig till och se det här. Oj då, här fanns det visst en kultur. Så att om du får mer att säga till dem, då kommer du se till så att det blir mer statligt stöd till folkdanslagen? Ja, det lovar jag. Ska man se det som ett hot eller ett löfte? Det blir kanske inte någon miljardsatsning på just folkdans. Men det är klart att det är ju en sån sak som man bör lyfta upp. Men återigen, i grunden handlar det om värderingar. Men just kulturyttringar kan ju vara ett sätt att förmedla värderingar. Och det är, därför är det viktigt också. Kort, avslutningsvis. Du har hyllat det brittiska folkets röst att utträda ur EU. Varför skulle vi ha en liknande omröstning i Sverige? Jag vill ju att hela EU ska gå i den riktningen, att från överstatlighet, från det här byggandet av en monsterstat, ett federalt Europa, tillbaka till ett mellanstatligt samarbete. Nu är fältet öppet. Nu har Storbritannien omförhandlat sitt avtal, sina villkor med Europa. Och sen har man prövat det nya inför sina väljare och man har fått ett nej. Vi bör göra likadant här, precis som jag hoppas att de allra flesta länder i EU gör likadant. Så att de här federalisterna, eurokraterna, de som vill utplåna de nationella, det som är unikt för varje enskilt land i Europa, att de får sig en rejäl knäpp på näsan, att vi återgår till ett mellanstatligt samarbete istället som går ut på att vi ska handla med varandra, vi ska samarbeta med varandra för att lösa problem som är gemensamma, men vi ska inte utplåna oss själva. Men det verkar som de som har vunnit folkomröstningen nu schappar. Avgår. Ja, fast det där är ju bara påhitt. Okay. När det gäller till exempel Nigel Farage, som ju då är den som jag har närmast relation till. Han har avgått, ja.
Ja, och det har han ju, åtminstone vad jag har känt till, sagt hela tiden att när han har uppnått sitt mål att uppnå en Brexit, då kommer han att kliva åt sidan. Och det finns massa goda krafter i det partiet som kommer att ta över och lyfta den fanan och hålla den väldigt högt. Tack så mycket, Jimmy Åkesson, för att du var med oss. Tack så mycket.